Och Jens, det är inte vilken Jens som helst, utan det är Jens Magnusson från SE-banken. Och när du och jag talades vid inför det här mötet så visar det sig att du har ju arbetat under en rad finansministrar. Och det där tyckte jag var så spännande. Vilka var det? Ja, jag började på departementet när Erik Åsbrink var finansminister. Och sen följdes han av Bosse Ringholm och sen av Pär Nuder. Så att några har klarat av. Vem var roligast? Det var Pär Nuder. Det tror man inte. Nej, han är underskattad. Han gick aldrig riktigt fram i media, men på allt ifrån såna här föredragningar med oss tjänstemän till personalfesterna så var han betydligt skojigare än han framstod i media. Var det skojigt att vara nära de här figurerna? Jätteroligt. Finansdepartementet är en väldigt spännande arbetsplats på det sättet. Jag var ju aldrig politiker själv utan tjänsteman, en sån där som satt kvar oavsett vem som vann valet. Men man får komma väldigt nära politikerna och få vara väldigt tätt inne i viktiga frågor, så det är kul. Vilken minister lärde du dig mest av? Det var nog också Pär Nuder. Kanske inte just de mina ekonomiska frågor, de kan man ofta bra själv som tjänsteman, men han har väldigt stort och brett intellekt och kan väldigt mycket om väldigt många delar av världen. Så tycker jag. Och det har väl gått bra för de där finansministrarna, vad jag kan tänka mig. De har ju gått in i finansvärlden, djupt in. Jag tror Bosse Ringholm håller sig därifrån, men alla andra är där på ena eller andra sättet. Ja, just det. Ja. Du, innan du berättar det du har att säga så tänkte jag faktiskt fråga dig om mamma hade rätt när hon sa till oss unga där hemma i tvårummen i Solna. Hon sa så här: köp aldrig något på avbetalning. Låna aldrig pengar. Spara en slant varje månad och sätt in den på banken. Har du hört det där förut? Ja, alltså det låter ju väldigt mycket som det jag säger. Jag är ju numera SEBs privatekonom, så det är just sådana där lite snusförnuftiga tips och råd jag brukar komma med till kunder och allmänhet. Jag tror att i dagens samhälle när man inte får tag på bostäder för under 3 miljoner om man bor i storstäderna, så tipset att aldrig låna till något, det är nog svårt att leva upp till. Men att amortera och betala på det man har lånat och sätta undan en slant däremellan, det tror jag är väldigt bra råd som håller fortfarande. Så mamma hade rätt. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Det tycker du. Ja. Ja, det är mycket som man får lära om. Tack snälla. Varsågod. The stage Tack is mycket. Yours. Tack. Jag kanske ska ta med mig notstället. Tack snälla. Och tack för den fina inledningen. Nu blir kontrasten skarp här från det här personliga och trevliga inledningen till det här empatilösa ekonomperspektivet. Så att ja, ni får stå ut här en stund så blir det säkert trevligare igen framåt dagen sen. Får vi utgå ifrån. Precis, jag fick ju den här uppgiften då. Det ska handla mycket om boende och äldreboende och sådär de här 2 dagarna. Min halvtimme ska då, vad jag förstår det som, sätta en liten ram, sådär ekonomisk ram och demografisk ram. Vad är det vi menar med det här med åldrande befolkning? Varför är det eventuellt ett bekymmer åtminstone i vissas ögon? Och vad är det i så fall som skulle vara själva utmaningen i detta? Det ska vi prata om en liten stund. Allra först så kan vi konstatera att befolkningsfrågan, alltså det här med att vi pratar om hur befolkningen ser ut, det har ju förstås diskuterats jättelänge. Alltså befolkning, folkräkning och befolkningsfrågor, demografi, det har man ju diskuterat sedan urminnes tider. Ganska länge så var det just räkneövningen som var det viktiga. Här har vi ju jordens befolkning, ni känner igen världskartan. Räknar vi upp de här gubbarna så får vi 7 gubbar och varje sån här gubbe representerar då 1 miljard människor. Och vi är ju 7 miljarder människor på jorden idag. Och de fördelas så där som det ser ut på kartan med 4 miljarder i Asien, 1 i Afrika, 1 i Europa, 1 i Nord- och Sydamerika. På ett ungefär. Och som sagt, länge var det som var kärnan i demografin. Och ända fram till åtminstone någonstans mitten av 90-talet så var den stora frågan, det var just hur många är vi? Och hur många kommer vi att bli framförallt? Vi blev ju 7 miljarder för inte så länge sedan, 3 år sedan ungefär. November 2011, då blev vi 7 miljarder människor på jorden. Vid millennieskiftet för alltså 12 år tidigare, då var vi bara 6 miljarder.
Så den här sista, eller senaste rättare sagt, miljarden, den tog 12 år att bygga. Ganska stor skillnad från den första miljarden människor på jorden. Den tog i princip hela mänsklighetens historia att få ihop. Vi har ju funnits vid människor och sett ut ungefär som vi gör idag i sådär 250 000 år. Och det tog i princip hela den tiden innan vi blev en miljard. År 1800 så blev vi en miljard människor. Så första miljarden 250 000 år, andra miljarden tog bara 125 år. Tredje miljarden tog bara 32 år. Och som sagt, den här sjunde senaste miljarden, den tog bara 12 år. Och det är klart att tittar man på det i en sån här lite mera grafform då, så ser det ju ganska dramatiskt ut då. Jordens befolkning här under årtusendena händer egentligen ingenting. Förrän här 300-400 år sedan, då börjar det hända grejer. År 1800 där första miljarden och bara nu 200 år senare så är vi 7 miljarder. Och det är klart att tittar man på den där stapeln så ser det ut som att den är på väg rätt upp i himlen. Och det var på allvar den stora frågan som vi ställde oss långt in under hela efterkrigstiden och långt in på 90-talet. Herregud, hur många kommer det se ut som vi kommer vara 30, 40, 50 miljarder människor på bara 20-30 år från nu? Och de mest grundläggande frågorna ställdes, alltså hur ska vi få tag på någonting att äta och dricka allihopa? Alltså, var ska vi bo? Kommer vi överhuvudtaget få plats på den här planeten? Det var inte ens liksom science fiction, utan man undrade på allvar, kommer vi överbefolka jorden? Kommer vi behöva kika på andra planeter för att liksom hitta någonstans att bo? Och idag, lik förbaskat, så är vi inte så himla oroade för just den där befolkningsökningen. Vad är alls en dag beror det på? Ja, det beror ju på att någonstans där i mitten eller slutet av 90-talet så blev det liksom en annan trend väldigt uppenbar. Som visserligen hade pågått länge men som vi hade missat länge. Och det var ju det här att vi födde inte lika många barn längre. Och det är ju en trend som har hållit i sig men den blev plötsligt väldigt påtaglig. Alltså, så sent som för 50 år sedan, 1965, då var fortfarande den globala medelsvensson-familjen, det var en fembarnsfamilj. Och nu märkte man att jösses, hela världen rör sig ner mot de här tvåbarnsfamiljerna som har varit en liksom norm i vår del av världen ganska länge. Men som till fram till nyligen har varit ett globalt undantag. Och när man nu gör de här prognoserna så inser man att om nu bara hälften av befolkningen i världen, för så är det ju, föder barn överhuvudtaget, det vill säga kvinnorna. Och den andra hälften gör inget vettigt alls i den delen. Och det är klart att om varannan människa på jorden i snitt föder två barn var. Ja, det är klart att då kommer det inte hända så mycket med jordens, med befolkningsstorleken på jorden. Alltså varannan person föder i snitt två barn var. Ja, då blir jordens befolkning varken större eller mindre. Utan då är det liksom, rullar vi genom lika stora generationer framöver. Och nu, vi är inte riktigt där ännu, men vi ligger så där på ett globalt snitt nu på 2,3-2,4 barn per kvinna. Och det är klart att då blir det inga 20, 30, 40 miljarder människor till här. Utan tvärtom, tittar vi nu fram till 2050 så blir det bara 2 miljarder till. De här två gubbarna kommer komma till och de kommer fördela sig så här, 1 miljard till i Afrika och 1 miljard till i Asien. Och tittar vi hela seklet ut, alltså fram till 2100, så kommer det kanske till 1 eller möjligen 2 miljarder ytterligare. Men där någonstans, 10-11 miljarder. Sen pekar alla prognoserna på att sen är vi där, 2 barn per kvinna och det händer egentligen inte särskilt mycket med jordens befolkning alls. Kommer vi klara 9 miljarder människor på jorden? Kommer vi få plats 2050? Ja, det kan vi besvara med ett rungande ja, det kommer vi. Man ska inte bagatellisera. Det är klart att det kan bli problem med både miljö- och klimatfrågor och med resursfrågor och konflikter. Inte minst i Afrika som ska fördubbla sin befolkning. Kanske till och med fördubbla sin befolkning en gång till sen innan seklet är slut. För att all återstående befolkningsökning på jorden efter 2050 kommer att återfinnas i Afrika. Alla har nått de här tvåbarnsfamiljerna, men i Afrika kommer man växa ett tag till. Men det är klart att den här stora frågan, kommer vi överhuvudtaget få plats på jorden? Det kan vi säga kommer vi. Vi gjorde till och med över räkneövningen hemma på kontoret att om vi bebygger Sverige med samma befolkningstäthet som Manhattan i New York, då kan alla de här 9 miljarderna flytta till Sverige. Så kan vi bo här allihopa och så kan vi ha liksom resten av världen som lite rekreationsområden. Sådär. Vi kan åka till Safari ena dagen och Disneyland andra dagen och så åker vi hem och sover i Sverige allihopa. Skulle vara skönt. Jag förstår att det kan finnas praktiska invändningar mot det, men det säger ändå någonting om att jorden är ganska stor och den är idag ganska glest befolkad. Om vi faktiskt med god marginal dessutom skulle kunna platsa in hela 2050 års globala befolkning i Sverige. Okej,
Om det känns oseriöst med en bankekonom som står och pratar med små siffror som åker fram och tillbaka över kartan, så visar vi gärna samma sak i grafform. Det är vi mer vana vid. Vi gillar grafer. Och det här visar alltså hur fort eller långsamt jordens befolkning växer, helt enkelt. Och då kan vi se att som snabbast växte jordens befolkning här i mitten av 60-talet. Då var vi under några år uppe i mer än 2% befolkningstillväxt per år. Nu befinner vi oss precis på 1%-strecket här. Och som jag sa då, i slutet av det här seklet så är vi nästan nere på noll. Och det är inte att jordens befolkning är nere på noll, utan det är alltså att vi slutar växa jordens befolkning. Det här är liksom de bästa prognoserna som FNs demografiker tar fram idag. Gillar man siffror så kan vi då konstatera att det föds ungefär 130 miljoner barn i världen i år som överlever. Och det dör ungefär 60 miljoner människor. Och det är klart att skillnaden mellan 130 och 60, det är 70. Och det är 70 miljoner människor som är tillskottet. Och om vi då har en befolkningsvolym idag på 7 miljarder, då är 70 miljoner, det är precis 1% av de där 7 miljarderna. Och det är därför världens befolkning då just nu växer med 1%. Så har liksom diskussionen gått från att vi oroade oss för det här med befolkningstillväxten till att vi i princip slutade oroa oss för den, more or less. Och hittills är det ju bara goda nyheter, eller hur? Jordens befolkning planar ut, vi svämmar inte över hela världen. Barnen överlever, det visar sig dessutom att det var därför som jordens befolkning planar ut. När vi inte har lika svårt att hålla småbarnen vid liv runt om i världen, då behöver vi heller inte föda lika många småbarn, utan då kan vi klara oss med den här 2 barn per kvinna ungefär. Enastående bra nyheter. Vi är rikare än vi någonsin har varit, och då menar jag inte bara svenska medelsvenssonfamiljer utan globalt sett. Hundratals miljoner människor per decennier lyfts upp från fattigdom in i en global medelklass, vilket är väldigt positivt. Och så lever vi längre, och det vill vi alla. Vi vill leva länge själva, och vi vill att våra föräldrar och far- och morföräldrar och släkt och vänner ska leva länge och lyckligt. Så det här är ju bara positiva nyheter. Och ändå så hör vi då den här diskussionen ibland om den demografiska utmaningen. Vad är det vi menar då? Och så ser såna här folk, inte minst som jag själv, lite allmänt bekymrad ut. Och lägger pannan i djupa väck. Och vad är det vi menar då? Då är det ju inte egentligen befolkningsökningen, utan just det här med befolkningsstrukturen. När vi går från den här världen med jättemånga barn, jättemånga som arbetar och ganska få gamla, till den här världen där varannan kvinna föder 2 barn var och alla generationerna så småningom blir lika stora. Den omvandlingen, den transformeringen av befolkningen, den kommer innebära en del utmaningar. Det här ser jordens befolkning ut idag om vi tittar på hur unga respektive gamla befolkningarna är. Grönt här betyder unga befolkningar, hela Afrika, Sydamerika, nästan hela Asien. Gamla befolkningar, eller rättare sagt halvgamla befolkningar, har vi i Europa, Nordamerika, Australien och Japan. Idag finns på den här kartan inga röda länder som innebär gamla befolkningar, som innebär att man har fler än 80 äldre per 100 personer i arbetsför ålder. Men skriver vi fram till samma årtal som vi var på nyss, där 2050, då dyker upp en massa sådana här röda länder. Hela Europa praktiskt taget, Kina, Sydostasien, Japan och Kanada här, illröda på den här kartan. Och många av de som var gröna på förra kartan har blivit gula här, lite halvgamla befolkningar. Och det är egentligen bara Indien, Mellanöstern och Afrika som fortfarande har unga befolkningar när vi kommer fram hit. Och det är det här som är en utmaning. Riktiga rysarexemplet här är Japan. Det är redan idag världens äldsta befolkning. När vi kommer fram till 2050, då kommer dagens 125 miljoner japaner bara att vara 85 miljoner på grund av rent åldrande. Man har ingen som helst möjlighet i Japan nu att reproducera sig, utan man föder alldeles för få barn i förhållande till hur många äldre man har då. Världens minsta befolkning under 15 år och världens största befolkning över 65 år. Var tredje japan 2050 kommer vara över 65 år. Var fjärde japan kommer vara över 80. Var 20:e japan kommer ha Alzheimer. Hur hanterar man det som befolkning? Redan idag så säljs det fler vuxenblöjor än barnblöjor i Japan. Det är ett oroväckande tecken. Man har börjat försöka göra saker åt det här. Man har börjat med statligt subventionerade blind dates till exempel. För att liksom få folk att träffas och sätta igång och föda barn. Men man vill inte. Så ser det ut. Även Europa har sina utmaningar. Vi har ett antal länder i Europa. Tyskland, Schweiz, Italien. Där man alltså kommer ha fler än 100 äldre per 100 arbetsföra ålder. Så fler äldre än arbetande. Stora utmaningar.
Och det är det vi egentligen numera menar med den demografiska utmaningen, inte den här gamla befolkningsökningsskräcken som fanns förut. Om vi lämnar det globala, tittar lite på Sverige. Vi blir också äldre förstås. Så här ser det ut. Medellivslängden för män och kvinnor tickar på uppåt. Ganska rask takt och ganska stadig tycker jag. Det är lite sådana här statistiska små blippar, men det tuffar på ganska ordentligt här. Kvinnor, den röda linjen, lever lite längre än män, det vet ni. Ni ser dock att från tidigt 80-tal här så är männens kurva lite brantare uppåt jämfört med kvinnornas. Så vi minskar gapet. Möjligen i slutet av det här seklet så är vi gubbar i fatt tjejerna, men det vet vi inte förstås. Men som det ser ut nu så är det minskar gapet. Det rullar på med ungefär 1,5 år per decennium eller nästan 2 månader om året ökar medellivslängden. Det kanske låter lite abstrakt, men det innebär alltså i praktiken att ett barn som föds idag lever 4 timmar längre än ett barn som föddes igår. Medellivslängden ökar med 4 timmar om dagen. Det är rätt häftigt. Det är liksom en kraft i samhället som inte går att ducka för. Och det är liksom en del av det här när man pratar om åldrande befolkning förstås. Sen är det viktigt att förstå att det i sig är ju inte något problem att vi blir äldre. Det sa vi just att det vill vi ju, både vi och de andra. Utan det är just den här balansen mellan hur många som arbetar och hur många som är äldre och typiskt sett inte arbetar. Det är den balansen som då är den viktiga. Därför att välfärdsfinansiering funkar ju så här, lite konstig bild kanske. Men den här stora svarta linjen här på mitten, det innebär att man spelar 0-0 ekonomiskt med liksom resten av samhället. Finansieringsmässigt. Är man över den här svarta linjen, då plockar man ut lite mer pengar ur välfärdssystemen och skattefinansierade systemen. Och är man under den här linjen, ja, de perioderna, då skickar man in mer pengar än man tar ut ur välfärdssystemen. Och det är klart att när vi föds så går vi på dagis eller förskola och sen går vi i skola och då kostar vi någonting. Vi skickar inte in några pengar. Så småningom kommer vi förhoppningsvis ut på arbetsmarknaden och betala mer i skatt än vad vi plockar ut i sjukpenning och föräldrapenning och sådana saker. Och sen går vi pension och då vill vi ha lite pension förstås. Sen kanske vi vill ha lite mera hälso- och sjukvård. Så ser det typiskt ut sett när man passerar 75. Sådär. Och sen kanske lite äldreomsorg, möjligen demensvård, dygnet runtvård. Och då är vi ju riktigt dyra. Och så här ser det ut. Och det är viktigt att förstå att det här är liksom livscykeln. Och det är viktigt att förstå att det är just en livscykel. Alltså det är ju samma människor som vi följer genom hela livet här. Det fanns ju på 80-talet någon sån här lite lätt korkad diskussion om närande och tärande och sådär. Som om det skulle vara olika sorters människor här och där och där. Och det är det ju inte. Utan det här är ju en och samma människa som går igenom livet. Men man måste ju förstå att de här sakerna funkar så här. Och att det som puttas in i välfärdssystemen under den här tiden, det måste ju räcka till att finansiera det här och det här. Och det ser inte bara ut så här under alla generationer utan också överallt i hela världen. Det finns liksom inga länder i världen som spottar ur sig högproduktiva ettåringar som bara går direkt ut på arbetsmarknaden. Så funkar det inte, utan först måste man ta som hand och oftast i slutet av livet så behöver man också ta som hand. Det är inget konstigt. Men då förstår vi ju också att om det blir väldigt få här plötsligt och väldigt många här, eller för all del väldigt många där, då blir det svårare att få ihop den här välfärdsfinansieringsekvationen. Idag finns det ganska precis 3 gånger så många i Sverige i den här gruppen som det finns i den här gruppen. Vi är 3 gånger så många mellan 20 och 64 som vi är över 65. Och det är där vi närmar oss det här som är den svenska utmaningen framöver. Därför att tittar vi på hur siffrorna ser ut framöver så kommer det inte in fortsättningsvis 3 gånger så många här som där, utan det är precis tvärtom. Tittar vi på hur många som kommer in i de olika åldersgrupperna, så tittar vi 15-20 år fram i tiden så har vi ungefär 200 000 till människor in i gruppen 20-64 år, men 600 000 till in i gruppen 65 plus. Och det är klart att då förändras den här välfärdsfinansieringsekvationen lite grann och det blir svårare att finansiera. Det påverkar en hel massa delar av ekonomin. Det här, det ska vi inte prata om hela dagen. Men 2 stora områden som påverkas av det här, det är ju förstås pensioner och välfärdstjänsterna. Jag får ju jätteofta frågan, inte minst för att jag då, som Annika påpekade, jobbade mycket i Finansdepartementet när vi gjorde pensionsreformen. Jag får ju ofta frågan, har vi ett bra pensionssystem i Sverige? Och mitt supertråkiga analytikersvar, det är ju lite halvfekt så att ja, det beror på vad vi menar. Därför att pensionsmyntet har ju åtminstone 2 sidor. Det ena handlar om, har vi i Sverige ett hållbart, ett finansiellt stabilt pensionssystem som inte kommer gå bankrutt? Och där kan man ju säga att ja, det har vi.
Det var liksom det som var grejen när vi bytte från ATP-systemet som var finansiellt ohållbart till det pensionssystem vi har idag, så var liksom målet att få ett mer finansiellt stabilt pensionssystem. Och jag skulle säga att vi har lyckats, om vi förenklar lite grann. Men det är klart att vi har ju inte ett pensionssystem för att det ska vara finansiellt stabilt. Då kan vi strunta i ett pensionssystem. Det är också finansiellt stabilt, det kostar ingenting. Utan vi har ju ett pensionssystem för att man ska få schyssta pensioner som går att leva ett bra liv på när man har slutat jobba. Och där är det ju inte alls lika uppenbart. Där har vi ganska låga pensionsnivåer och framförallt så kommer de bli ganska låga framöver. Vi har ju i Sverige i stort sett inte fonderat någonting. Vi har inte sparat pengar, utan det är ju hela tiden den kommande generationen som ska betala pensionerna. Vi har ju betalat pensionsavgifter hela våra liv, de som går i pension nu. Men de pensionsavgifterna har ju omedelbart betalats ut till de som var pensionärer då, när de pengarna betalades in. Och sen får man hoppas då att nästa generation ska jobba på och betala sina avgifter så att jag kan få min pension. Det är ju så det svenska pensionssystemet fungerar och nästan alla andra nationella pensionssystem över världen. Och eftersom vi då vet att vi kommer leva längre och eftersom vi vet att nästa generation inte är tillräckligt stor lite grann, så ser pensionsmyndighetens prognoser på längre sikt, de ser lite deppiga ut helt enkelt. Det går liksom lite åt fel håll. Här har vi födelsetalen. När man är född 55, då går man ganska snart i pension och sen så rullar det på här. Och det är klart att är man då 20, 30, 40 år idag kanske, så får man nog räkna med någonstans 40-45% av slutlönen i pension. Och det tycker många är för lite. Sen har de flesta också en tjänstepension och då kanske man kommer över 50-strecket i alla fall, möjligen upp mot 55. Men där någonstans är det liksom stopp. Och det här är ju viktigt. Det här är många som påpekar. Vi får mycket beröm för vår finansiella stabilitet, men det är också många som reser ett frågande ögonbryn kring pensionsnivåerna i Sverige. Inte minst om det är några av er som redan är pensionärer och har upplevt nu de senaste 5 åren som man haft 3 sänkningar av pensionerna på grund av att den här bromsen i pensionssystemet har slagit till. Och då blir det plötsligt väldigt tydligt och uppenbart att det är någonting som håller på att hända här. Den andra delen då, det var verkligen kortversionen om pensionen, men den andra delen, det handlar ju om välfärdstjänsterna. Alltså hälso- och sjukvård, äldreomsorg framförallt är det som påverkar sådana här. Där har man liksom också lite grann en utmaning. Dels en utmaning som är likadan som pensionssidan, det vill säga att vi måste ju ha nästa generation som jobbar på och betalar skatt så att vi har råd att betala för välfärdstjänsterna. Det är inget konstigt. Men sen är ju välfärdstjänsterna också just det, de är ju tjänster. Alltså det är ju någon som ska göra de här sakerna. Det är ju konkreta arbetsuppgifter som ska utföras. Någon ska hoppa in i den där hemtjänstbilen och åka hem till gamlingarna och bädda sängarna. Någon ska torka de där rumporna på långvården. Det är konkreta saker som man behöver många händer och fötter och hjärnor och hjärtan för att kunna utföra. Sveriges kommun och landsting säger ju att ja, i alla fall 225 000 bara de närmsta 7, 8, 9 åren. Och det är rätt mycket. 225 000 nya anställda, så det är en försvarlig del av alla som överhuvudtaget kommer ut på arbetsmarknaden de närmsta 8-10 åren som måste söka sig till välfärdskyrkorna. Och det är inte alldeles enkelt. Dels för att vi har ett numerärt problem. Alltså fram tills idag, just nu, så följer alltså den här röda linjen som visar hur många som kommer in på arbetsmarknaden och den svarta linjen som visar hur många som pensioneras från arbetsmarknaden. De linjerna följer ju varandra ganska snyggt ända till nu, nästa år i princip. Sen börjar det spreta och det blir betydligt fler som lämnar arbetsmarknaden jämfört med vad som kommer in på arbetsmarknaden. Så man har liksom ett numerärt problem här lite grann framöver. Sen har vi ett mycket svårare problem och det är det här med attityder och vad man vill. Och det har blivit många fler som har råd och möjlighet och kostar på sig att inte ta vilket jobb som helst. Frågar man 80-talister idag och 90-talister, skulle du ta ett tråkigt jobb, då är det mindre än 1 av 5 som säger ja. Medan frågar man 30- och 40-talister så är det betydligt fler som säger att ja, kul och kul. Liksom, man måste i första hand försörja sig, och kul får jag väl ha på någon eventuell fritid eller så. Men så resonerar man inte riktigt idag. Och det är färre som till exempel sommarjobbar, en del för att man inte får något sommarjobb, men det har heller inte blivit riktigt lika viktigt. För att vi har en mer utbyggd välfärdsstad, för att vi har välbärgade, lätt överkörlande föräldrar som tycker att det är mysigare att ha med ungarna på landet på somrarna istället för att de ska vara kvar i stan och jobba. Inget konstigt, och det är någonting positivt att vi kan använda vårt välstånd till det. Men det är klart att vi undanhåller ju också till exempel välfärdssektorn en massa arbetskraft. Inte minst ganska billig arbetskraft.
Och det är klart att det här påverkar också ekvationen. En del gör ju tolkningen att dagens ungdomar är latare än andra generationer. Den tolkningen har alltid gjorts sedan de gamla grekerna. Jag såg den här lilla sån här serierutan där Lindström i Svenska Dagbladet. Han beskrev det så här, jag ber om ursäkt för språket. Vad fan säger du grabbjävel? Du fick jobbet och sen tackar du nej. Men pappa, man skulle ju börja klockan 7. Så där lite lätt moraliserande över dagens lata ungdomar. Och som sagt, det har man alltid tyckt och tänkt. Jag tror inte man behöver ta så allvarligt på det. Dagens ungar är inte latare än någon annan generation. Men de är nog inte så förtvivlat mycket ambitiösare heller. Utan de gör vad alla ungdomsgenerationer alltid har gjort. Man jobbar ungefär så mycket som man behöver. Inte kopiöst mycket mer. Och det är ju också... Det är inte så att vi ser att den stora rusningen är just till välfärdstjänsterna. De anses inte vara de allra hetaste, sexigaste, bäst betalda, högst statusfyllda jobben. Så här har man en utmaning att få till personal. Och det var inte så länge sedan vi konstaterade att det var betydligt fler som sökte till Paradise Hotel än till lärarhögskolan. Och det är ju inte rätt. Det är ju inte så vi vill ha det. Det är inte där vi tycker att de stora och viktiga uppgifterna finns framöver. Vad som kanske är ännu mer ledsamt i sammanhanget, det är ju att alla som sökte till Paradise Hotel hade kommit in på lärarhögskolan. Det känns ju inte bra. Alltså det krävs nu vid senaste intagningen 0,1 poäng på högskoleprovet för att komma in på lärarhögskolan. Om man bara blundar och så kryssar man i C i alla rutorna, då får man 0,4 poäng. Så man måste vara dramatiskt mycket sämre än slumpen för att inte komma in på lärarhögskolan. Och vi skrattar lite, men det är ju ledsamt, eller hur? Det är ju det här framtiden skapas. Det är ju här vi behöver de bästa hjärnorna. Och många är ju jätteduktiga som går där förstås, men det är för få som vill dit. Okej. Okay. De sista 7 minuterna tänkte jag ta nu att vaccinera er lite grann. Och då menar jag inte mot sjukdomar utan mot förvillelse. Därför att vi har de här två utmaningarna. Nu har ni fått den extrema snabbversionen. Jag pratar gärna i timmar och dagar om detta. Men i snabbversionen så har vi en åldrande befolkning. Det vill vi ha. Vi vill leva länge. Men eftersom vi inte fylls på ordentligt med yngre generationer så har vi också en ekonomisk utmaning. Det är det vi kallar för numera för den demografiska utmaningen, åldrande befolkning. Och det har stor påverkan på allt med ekonomin och samhället i stort. Men framförallt på välfärdsområdet. Pensionerna, välfärdstjänsterna kommer bli svåra att finansiera och välfärdstjänsterna kommer dessutom bli svåra att rekrytera till. Vad gör vi då i Sverige i detta läge? Kavlar vi upp ärmarna till exempel från politiskt håll och tar tag i den här frågan? Jag skulle vilja säga nej, det gör vi inte. Istället så försöker vi hitta enkla lösningar. Det är bara att göra på sig eller så. Så kommer det här lösa sig automatiskt utan att jag eller mitt parti behöver ta något ansvar för detta. Och därför skulle jag vilja nu ge en liten sån här vaccination mot några förvillelser. Kanske får ni höra några av dem under den här dagarna. Det vet jag inte. Men definitivt kommer ni höra om det ibland när vi lyssnar på den allmänna debatten om de här frågorna. Vi är ju så mycket mer benägna att hänvisa till någon enkel lösning istället för att ta tag i hela problemet. En sån här, kanske den vanligaste som jag väldigt ofta hör, det är ju att men det har ju ändå gått bra hittills. Man får ofta sån här, när jag sitter och pratar med kommunala planerare eller landstingspolitiker så får man ofta ungefär att men du, jag har varit här på landstingskontoret sedan 1962 och redan då kom det såna här som du och sa att allt kommer åt helsike med demografin och vi blir så många äldre och sådär. Men allting har ju gått bra hittills och därmed kommer det också att lösa sig med någon sorts automatik framöver. Och delvis så ger jag ju rätt. Jag och sådana här människor, vi springer runt och varnar för det här, just därför att man ska ha chansen att göra någonting i tid. Men jag tycker också att de förenklar tillvaron. Det är ju sant, om vi tittar på 85-plussarna här, ända från 1960. Så den här som startade på kommunkontoret 1960 har ju i och för sig rätt. Även då ökade antalet 85-plussare ganska raskt. Och gick här från 50 000 till 250 000 ungefär under de här 40-50 åren. Och sen kommer det fortsätta då. Just nu är vi på en platå här i några år. Och sen kommer det sticka iväg då ganska dramatiskt.
Men man kan ändå invända mot resonemanget. En sån där tycker jag, när man säger att ja, men det har gått bra hittills. En första fråga kan ju vara att jag har det. Det finns ju en och annan som faktiskt har invändningar redan idag på allt ifrån både pensionsnivåer till omhändertagandet inom äldreboenden och inom äldreomsorgen. Men okej, om vi nu köper att det har gått bra så är det ju inte så att det har gått bra av sig självt. Vi har ju till exempel fördubblat skatten. Alltså kommunalskatten 1960 var i snitt 15% kommunal- och landstingsskatten. Och idag är den då 32% i snitt ungefär. Vi har sänkt välfärdslönerna, inte sänkt dem nominellt, men genom att de har halkat efter någon tiondels procent varje år egentligen sedan 60-talet så har vi sparat en massa pengar på att helt enkelt betala välfärdspersonalen mindre. Och sen har man gjort stora effektivitetsvinster genom att vi har sparat oss igenom, i alla fall från 80-talet och framåt så har man sparat mycket på offentlig sektor. Allt detta har gjort att vi liksom har kommit igenom hit, men om man ska använda samma lösningar framöver, ja, då måste man ju tro att alla de här sakerna går att göra en gång till. Alltså kan vi fördubbla kommunal- och landstingsskatten en gång till? Kan vi ha 50-70% i kommunalskatter? Förmodligen inte. Kan vi fortsätta sänka välfärdslönerna och ändå lyckas rekrytera de här 225 000 personerna på kort sikt? Jag tror inte det. Jag tror till och med att man kommer behöva höja välfärdslönerna framöver. Och det är klart att då blir finansieringen ännu svårare. Och effektivitetsvinster, ja, det var nog en sak när man hade haft kanske 6-7 decennier av obruten expansion av offentlig sektor. Då fanns det nog ganska mycket effektivitetsvinster att göra. Men nu har vi haft 30 år av obrutna sparkrav egentligen på offentlig sektor. Finns det verkligen så mycket slack kvar i de systemen som man bara kan hänvisa till? Om man inte tror det, ja, då kan man inte nöja sig med att bara säga att ja, men det har ju löst sig förr, det kommer säkert lösa sig igen. Utan då måste man börja hitta nya lösningar. Nästa sån här det är att man hoppas ju väldigt mycket på medicinska framsteg. Vi blir ju allt friskare, eller hur? Det kommer ju inte kosta någonting framöver för vi är ju så förtvivlat friska. 70 är det nya 50 och 90 är det nya 70 och sånt där. Så där tycker jag verkar det som. Alltså, forskning, man satt ju väldigt mycket hopp till det här för en 10-15 år sedan. Så sa man att ja, men vi kommer nog bara skjuta upp åldrandet. Vi kommer inte vara sjuka flera år bara för att vi lever längre. Kanske kommer vi till och med vara sjuka färre år. Alla är kärnfriska fram till någonstans 93-årsdagen och då dör vi knall och fall i en hjärtattack. Det är ju liksom målbilden som många av oss har. Verkligheten ser inte ut så. Forskningen börjar ju täcka in. Som vanligt så är ju forskningen, när man börjar få facit så är det ju lite sådär mellanmjölk. Det är lite tråkigt. Sanningen verkar ju ligga lite grann mitt emellan. Alltså vi lever längre friska men vi lever också längre sjuka. Eller med andra ord, vi lägger både friska och sjuka år till livet när vi lever längre. Men jag tycker att dödsstöten för hela den där diskussionen, den kom ju egentligen när Socialdepartementet satte sig ner och räknade på det här. Så hade man de här alternativen att vi lägger bara friska år till livet eller vi lägger bara sjuka år till livet. Och så kom man fram till den här bilden och det är de två översta där, den svarta sträckade och den gröna prickade här uppe. Den gröna det är alltså om vi bara lägger friska år till livet, uppskjuten sjuklighet. Och den svarta, det är om vi också lägger några sjuka månader till livet. Och som ni ser så är det nästan ingen skillnad. Alltså det är inte det som är den avgörande frågan, utan effekten av att vi är många fler personer i de här vårdkrävande åldrarna, den är så otroligt mycket större än huruvida vi sen på marginalen lägger en extra sjuk eller en extra frisk månad till livet. Så därmed tycker jag att man kan nästan avfärda det där argumentet och säga att ja, du kan ha rätt och du kan ha fel, men nu finns bevisen för att det inte är det som kommer vara avgörande för välfärdsfinansieringen. Och så hoppas man mycket på medicinska framsteg. Tänk om vi kan bota cancer och sådär. Och då säger jag att ja, det vore väl underbart om vi kunde bota cancer. Men kommer det spara några pengar? Nej, det kommer det inte. Inte en spänn. Snarare tvärtom. För det är klart att då är vi ännu fler som ska leva tills vi blir dementa istället. Det är ju den krassa verkligheten. Om vi däremot kan hitta ett botemedel mot Alzheimer, då kommer vi spara pengar. Men där känns det som att vi är långt ifrån. I genomsnitt så är medicinsk-tekniska framsteg, nya mediciner, otroligt bra. De skapar livskvalitet, de förlänger livet och vi vill ha dem. Men OECD har i ett antal rapporter visat att i genomsnitt så kostar de väldigt mycket mer än vad de sparar. Vi vill ändå ha dem, för de ger ju en massa andra saker. Men som besparingseffekt är de usla. 2/3 ungefär av all kostnad för hälso- och sjukvård, alla kostnadsökningar drivs av just medicinsk-teknisk utveckling. Därför att vi kan göra saker, då vill vi göra det, för vi vill förlänga livet och livskvaliteten. Men de är också väldigt dyra, de här nya metoderna, för det mesta. Kan inte familj och anhöriga ta lite större ansvar, säger vi ibland. Allt kan väl inte behöva vara offentligt heller.
Och det kan man väl tycka kanske. Och det kanske vi kommer behöva göra också. Men vi ska också förstå att när man frågar runt om i Europa, är detta en bra idé? Är det ungarna som ska ta hand om sina gamla föräldrar när de inte kan ta hand om sig själva? Så tycker vi i Europa väldigt olika om det. Bulgarien, Polen och Grekland tycker att det är den naturliga tanken i världen. Men Sverige är det land i Europa som absolut minst utsträckning tycker att det är en bra idé. Där kan man liksom resonera länge om, det ska vi inte göra för min tid är nästan ute. Men vi kan ändå konstatera två saker. Det ena är att det är ingen skillnad om man frågar ungarna eller om man frågar de gamla själva. Vi har liksom en gemensam deal här med svärmor att vi käkar middag ihop på söndagar men vi bor inte ihop. Hur gammal hon än blir. Och det där är, skiljer oss från många andra länder, men det är alltså inte så att det står liksom rader av, och köer av gamla människor hemma hos ungarna och vill bli insläppta och så står ungarna där och håller emot. Nej, för 17 går till den kommunala omsorgen istället. Utan det där är liksom en ömsesidig understanding. Det andra som, som är bra att förstå, det är ju att vi har ju ordnat samhället så här därför att det är ganska effektivt. Då kan kvinnor också vara på arbetsmarknaden istället för att vara hemma och ta hand om sina först sina sjuka föräldrar och svärföräldrar och så småningom sin sjuka gubbe. Allt arbete i livet fördelas inte rättvist, det vet vi. Och just äldreomsorgen är en sån där fråga där hon har en tendens att få dra hela lasset medan han seglar iväg lite i förväg med pilsner och paraply i handen. Och ska vi på något sätt längta tillbaka till den gamla storfamiljen där de gamla ska tas hem om hand av ungarna, ja, då måste vi också förstå att vi ska reversera 30, 40, 50 år av svensk jämställdhetsutveckling. Och det är vi inte riktigt beredda att göra. Inte sådär som grupp betraktad, någon enstaka säkert, företrädesvis man, men inte sådär som befolkning så vill vi inte gå tillbaka. Vi får väl sänka förväntningarna. Vi kan väl inte ska tro att det blir så himla kul att bli pensionär i Sverige. Pengarna finns inte. Då när vi ändå är här i Göteborg så vill jag ändå påminna om någonting som vi var för 6-7 år sedan och så besökte vi just en seniormässa och det här satte faktiskt igång ett arbete hos oss. Vem hade den största montern på en seniormässa 2008? Jo, det hade Holly Davidson. Vi hade förväntat oss handikapphjälpmedel och inkontinensskydd och sånt där. Men det var HD. Vi åkte hem, vi träffade fokusgrupper och framväxte en enormt positiv bild om hur man ser på sin pensionstid. Och vi la ner mycket tid och jobb på det här, skrev intressanta rapporter och sådär. Men sammanfattningen är att inte 17 är vi på väg att sänka några förväntningar. Och det är väl tur det. Det är ju inte meningen. Men det är klart att givet att vi inte är det, ja, då måste vi också orka ta ansvaret för att planera så att det kan bli den här bilden av pensionen istället för någonting tråkigare. Och sista förvillelsen som jag då vill varna lite grann för, det är ju den här, och det är ju den absolut vanligaste nu. Det är att ja, men det är väl bara att vi jobbar något år till. Vi lever längre, då får vi jobba längre. Och det låter ju logiskt. Och visst finns det ett och annat lysande exempel. Ni kanske läste tidningen här om månaden när Irving Kahn dog, 109 år i stålbankir. Han började på Wall Street 1929, en månad efter stora börskraschen. Och har jobbat sedan dess fram tills han dog som 109 år. Nu jobbar han fortfarande 2 dagar i veckan. Men Irving Kahn är undantaget. Ända sedan vi införde det nya pensionssystemet så har vi tjatat och vi har skapat ekonomiska incitament och man får högre pension och man får dubbla jobbskatteavdrag bara man jobbar efter 65. Och lik förbaskat de senaste 15 åren så jobbar vi faktiskt mindre. Vi går i ålderspension tidigare. Och det är inte nödvändigtvis för att vi är lata utan det är ju för att åtminstone hälften av befolkningen kan alltså inte ens jobba till 65-årsdagen. Utan precis hälften av de som går i pension som 65-åringar de går från arbete. Den andra hälften de går ifrån förtidspension, sjukskrivning eller arbetslöshet. Och det är klart att det inte är så himla lätt att bara säga åt den här halvan att ta sig i kragen och jobba ett par år extra. Så när ni hör det där, ja men vi får väl jobba lite till. Då tycker jag att ni ska säga att ja, det ska jag verkligen försöka göra. Men man måste också komma ihåg någonstans att det inte är så himla lätt. Det har vi velat länge och det är väldigt svårt att få det att hända. Därmed så ska jag sluta. Många lösningar behövs. Alltså undvik de här förvillelserna. Det finns inte en enkel lösning hur gärna vi än skulle vilja. Utan det finns många. Alla de här sakerna som jag har pratat om, effekterna finns ju där. Men de är inte så stora så att de ensamma kan lösa det. Utan vi måste slå ihop en massa åtgärder. Och dessutom, och det här nu börjar bli riktigt kontroversiellt i Sverige. Dessutom tror jag att det egna ansvaret kommer öka. Annika pratade om vilken ändå förmögenhet eller prylar eller saker som man har byggt upp. Jag tror att inte minst 40-talisterna och alla generationer därefter kommer att behöva använda en del av det här välståndet till sådant som vi traditionellt sett har förväntat oss att välfärdsstaten ska tillhandahålla gratis. Därför att det blir för svårt att få ihop den här ekvationen annars. Men det där är jättekontroversiellt.
Men vi behöver börja nu med den här typen av konferenser. Vi måste börja planera både offentligt och privat. Det är inte bara det allmänna som kan planera hur äldreboendena ska se ut, utan vi måste också tänka själva. Hur vill jag bo? Bor jag i ett hus där jag kan bo kvar när jag blir gammal, eller är det för mycket trappor och grejer? Och sen tror jag att man som sagt måste förbereda sig för det egna ansvaret. Man behöver spara och försäkra, och man behöver börja bygga till exempel äldrebostäder. Det kommer inte bara stå 150 000 klara där om 10 år när de behövs. Därmed ska jag sluta prata äntligen. Otroligt intressant, och jättemånga frågor återstår, men din tid har varit ute för länge sedan. Men det var så spännande. Vi har bestämt, Petter och jag, att vi ska ställa frågan till alla talarna. Hur vill du själv ha det när du blir senior? Ja, jag är ju så statistikpräglad, så jag antar att jag vill nog ha det som alla andra vill ha det. Och det alla andra säger att de vill ha det när vi frågar om det är att jag vill ha det ungefär som innan jag blev senior. Det vill säga, och det är det som är lite trögt för de här där man ska bygga sådana här seniorboendekluster och sådär. För ofta vill man bo kvar i lite blandad bebyggelse, inte allt för långt ifrån där man har bott resten av livet och sådär. Jag misstänker att jag kommer ha det precis likadant. Jag vill nog kanske bo kvar, och möjligen ska man försöka göra huset där jag bor lite enklare att bo i. Lite, du vet, toalett på alla våningarsplan och sådana här saker, men... Så svaret blir att jag vill nog bo som jag har bott resten av livet. Okej, det ska vara som vanligt. Ja. Det har jag tänkt många gånger när livet har bjudit på små och stora katastrofer, att det högsta tillståndet är när allting är som vanligt. Mm. Det är precis så man vill. Men du är ekonom, men man måste ändå fråga dig, spar du nu? Spar du nu så att du har en rejäl slant på banken när du blir senior? Du gör det. Ja. Det är som Nuder och som Åsbrink och alla de andra som vet att man kan inte luta sig mot samhället. Du var inne på det. Nej, men alltså, man ska inte måla fan på väggen, utan jag tror att vi kommer fortsätta ta ut höga skatter, och en stor del av liksom välfärdens kärna kommer vi betala gemensamt. Men den ökning vi ser framöver, den kommer liksom inte, tror jag, helt och hållet kunna täckas av skatter. Jag tror inte att man kommer ersätta skattefinansierade verksamheter med privatfinansierade verksamheter. Det finns liksom ingen poäng. Men däremot, en del av allt det som kommer komma till nu, utöver det vi redan idag betalar för via skattsedeln, det måste vi, tror jag, stå för själva. Med försäkringar och med sparande. Och med allt sånt här, ju tidigare man börjar, desto lindrigare blir det. Vi ska snart höra om ett åldrande Europa, men det var så intressant, eftersom jag då, mitt hjärta är till hälften i Japan, som jag sa inledningsvis, så fick jag höra här att det finns en predestination, kan man säga, för den förstfödde i familjen att ta hand om mamma och pappa. Alltså, vare sig en pojke eller en flicka som föds, så menar man att den förstfödda ska ta hand om mamma och pappa. Därför är de inte särskilt attraktiva på äktenskapsmarknaden, visar sig. Så att den svenska modellen, i alla fall i tanken, håller på att slå igenom där också. Så är det. Vi får tacka dig, Jens. Tack. Och än en gång en applåd, tycker jag, för det var så spännande. Tack.